Ja, han är boybandkillen som blev världsstjärna. Ja. Det är tv-serier och det är talkshows i USA och det är en hel del musik också faktiskt för Omar Rudberg. Han är här hos oss den här morgonen. Hej! Välkommen tillbaka. Tack snälla, tack så mycket. Hur mår du? Jag mår bra. Och julen, hur var den? Den var jättebra. Vad gjorde du? Jag var i Spanien. Jag var i Madrid och firade jul och nyår med familj. Så det var jättemysigt. Käkar du såna grapes på 12-slaget som de gör i Spanien? Ja, jag gjorde fan det. Vad heter det? Vindruvor heter det på svenska. Ja, och jag just kunde det, inte äta upp dem för det var så jäkla intens. Det gick på 1 sekund. Jag hann inte ens tugga klart den Man ska ena äta när jag skulle. en per I slag. sekunden. Ja, precis. När klockan slår så är det en. Och det var 12 det. sekunder. Jag tänkte äta 12 stycken. Gjorde du det alltså? Nej, jag klarar inte av Nej, det. det gjorde Jag åt kanske 8. Hur många spanjorer avlider varje 12-slag för att de sätter i halsen? Ja, jag vet inte. Det där. Men varför firar ni så? För din släkt härstammar väl från Venezuela? Ja. Firar de på det sättet också? Ja, alltså de flesta i min familj och släkt har flyttat från Venezuela till Spanien de senaste åren på grund av allt som händer i Venezuela. Så nu bor liksom de flesta i min familj i Venezuela. Och det var första gången du träffade Spanien menar du? Ja, i Spanien. Ja, just det. Spanien, ja. Och det var första gången du träffade vissa av dem också? Ja, exakt. Så Gud, vad att, kul. jag lärde känna några på morfars sida som jag träffade när jag var 3 år, men det har jag ju såklart glömt bort. Så att nu har jag fått lära känna dem på riktigt. Vi drack bärs, de visade mig runt, alltså det var skitchill. Och sen så träffade jag mina morbröder och kusiner på mormors sida också. Och firade jul och så. Hela släkten var där. De flesta. De måste vara otroligt stolta över dig. Ja, men jag är dem också. Ja. Jo, Ja. ja, precis. Jag tänkte de kollar väl också på Young Royals. De har koll. Alltså min yngsta kusin på morfars sida är ett jättefan av Young Royals. Och liksom, Oj. Så hon var jätteglad när jag kom dit. Och, Kände du att det var lite så här, de verkligen var lite så här, wow? Att det är nej, ändå så här, alltså Superstar. ja, men nej. ändå. Nej, alltså deras attityd mot det var skitchill. Alltså verkligen så här. Det var mest bara kul för dem att se mig liksom på riktigt och inte på en skärm liksom, samma här. Men det var mest hon yngre, hon var 16. Ja. Så att hon är i sin fas där hon älskar liksom, hon älskar Young Royals, hon älskar det mesta ändå jag har gjort för hon har följt mig liksom. Och var mitt i målgruppen. Ja, exakt. Så att jag älskar dem, de var jättefina. Men när vi då ändå pratar om tv-serien, det är 2 säsonger som finns ute och det ska bli en tredje också. Ja, en tredje och en sista. Och hur känns det att det är den sista? Är inte det lite så här fan också? Jo, det är lite fan också. Men det är också på ett sätt spännande för att när det är slut, vad händer sen? Vad kommer man hitta på sen? Men samtidigt läskigt, för då är det så här, fan, vad gör jag sen? Ja. Men Omar, när en dörr stängs så öppnas 3 andra. Ja, jag hoppas det. Men får jag fråga, Annars får jag börja jobba här. Du är så välkommen. Den dörren är öppen. Jag skulle behöva vara ledig ett tag nämligen. Men när du är till exempel i Spanien då, blir du igenkänd även där, i Madrid? Jättemycket. Är det sant? Ja, alltså helt sinnessjukt. Alltså jag blev själv förvånad över hur mycket det faktiskt var. Spanjorer överallt, alltså det var... Det var väl trevligt ändå. Ja, men jag befann ju mig på ett ställe där det var väldigt mycket turister. Men det var ju väldigt mycket spanjorer som kom fram till mig. Turisterna såg typ inte mig riktigt, tror jag. För alla gick runt och kolla upp typ överallt och gick in i affärer och inte vet jag. Men alltså tunnelbanan, alltså där min familj på morfars sida bodde, de bor i en liten by 2 timmar utanför Madrid som heter Burgos. Ja, som är lite mindre då. Ja, och det är som ett mycket mindre Madrid. Och där var det folk som kände igen mig också när jag gick där. Och jag bara, men vad fan är jag ens typ? Alltså vi tog bild på en utsiktsplats på ett berg i Burgos. Och där så, precis där på samma utsikt så tog jag bild med 2 fans som stod där. De är överallt. Det är helt sjukt. Får jag ställa en lite känslig fråga? Pågår det lite grann en tävling mellan The Foe-grabbarna? För i så fall så vill jag meddela att du leder just nu över Felix. Nej, alltså ingen tävling. Vadå? Felix har ju tagit semester typ ett tag.
Jaha. Så att han chillar ju. Men Så han du är kommer... lite orolig för vad han ska göra sen? Ja, jag är lite orolig. Han kommer komma med en bomb snart, tror jag. Musikbomb då. En musikbomb. Ja, en musikbomb. Ja. Vi ska alldeles strax spela din nya låt, hade vi tänkt. Ja, bästa. Sen har vi en liten lek som vi ska leka också. Och det är Precis. vår egen lekfarbror Robin Kalmegård som är ansvarig för den. Det blir så fint, det blir så skoj. Men vi kan väl hålla lite på spänningen, va? Ja. 7:15 är klockan. Här är Veronica Maggio på Rix FM. Vi underhåller Sverige. Det finns 3 svenskar som det snackas om ute i den stora världen, Just det. internationellt. Det är Sara Larsson, det är Greta Thunberg och så är det Omar Rudberg. Ja. Han är här hos oss den här morgonen. Vi har sett honom. Jo, det är sant. Nej. Det är dig vi pratar om. Ja, just det. Och jag ser ju att du har ju en skitsnygg tröja på dig. Det står Fallon. Just Skickar inte Fallon också? Ja, hur var det att få reda på det där telefonsamtalet? Förlåt, ska vi säga det bara att Jimmy Fallon, det är alltså en amerikansk talkshow. Exakt. Där du var gäst. Ja, spelas det- in i New York. Exakt, och det telefonsamtalet, när du får liksom att du ska vara med där. Hur kändes den? Alltså jag såg det på ett sms. På ett sms? Jag kan inte säga exakt vart jag är för att det är spoil, men jag höll på att spela in min sista scen för skräckfilmen jag har spelat in. Som har spelats in på Liseberg förra året. Jag var on set, alltså nästan i tagning. Alltså mellan tagningen tog jag upp min telefon och läser på min skärm. Och så bara, Therese, hon sitter precis här bakom. Ja, din Det är hon som skriver till mig och bara, agent här, manager. förlåt att jag stör, du ska till New York om typ 2 dagar. Jag bara, alltså nej, det var helt sjukt. Alltså jag flippade alltså. Stämmer att du fick flyga first class? Ja, jag och Edvin. Med SAS? Ja. Ja. Det var Exakt. första gången med SAS. Ja, det var det faktiskt. Hur Så nu kändes kommer du det? bara att kunna flyga första klass? Nej, nu jag och Edvin är skadade efter det alltså. Det är förstört. Alltså det var 4-rättersmiddag typ, det var dricka. Du hann inte ens ta av dig jackan innan de kom en god drink liksom som du skulle få Så du var smaka lite på. halvlullig sen när du klev Nej, av alltså det var planet? alkoholfritt. Ja, bra. Men 3-rättersmeny. ja, fram till New York. Och sen vi blev klara på Fallon show. Direkt efter Fallon show så började vi tänka och längta liksom efter SAS tillbaka hem. Var det den största upplevelsen? Ja, jag tror det. Alltså det var nog Fallon 1 och sen så var det SAS 2, SAS 3. Alltså fram Hur och tillbaka. var Jimmy Fallon? Var han trevlig? Han var skittrevlig. Ja. Ja, han var jättetrevlig. Det var lite liksom, han var busy kan man säga. han hade fullt upp med programmet. Men han kom 5 minuter till vår loge innan och liksom heja och... Hur funkar det där? Får man gage när man är med i en sån där show eller? Förlåt om jag frågar. Ja, alltså det tror jag. Det tror du, Men jag fick reda på det precis nu för typ en kvart sedan att jag fick något gage för att jag var med i Fallon. Jag hade ingen aning om det. Och en tröja då fick du också. Och en väska och en termos. Det är stort. Vi kan se om vi kan skrapa ihop här hos oss. Ja. En gammal termos också här. Vi har någon gammal smörgås här som du kan få med Jag har dig. redan tagit den. Robin, Ja. jag ser att du är laddad. Jag är laddad. Nu ska vi leka. Vi ska leka Svara fel. En väldigt uppskattad tävling som vi gör med våra gäster. Och jag tänkte att du ska få tävla, Omar, mot Laila. Vill Roger vara med också? Gärna. Ja. Älskar den här tävlingen. Det här går ut på att man får en himla massa frågor på väldigt kort tid. Man har 30 sekunder på sig. Och det enda du behöver tänka på, Omar, det är att du inte får svara rätt. Men du måste svara någonting. Ja, alltså svara fel. Du måste svara fel. Precis. Okej. Ja. Ska vi Och det ska gå låta Laila börja? Så du får liksom... Jo, men Omar måste ju få se hur det går till. Om Omar vinner, då spelar vi din nya låt. Okej. Okej. Ska vi börja med mig där? Annars så spelar vi Lailas nya låt. Ja, precis. Eller min gamla låt. Ja, just det. Kan inte Laila börja då? Jo, Laila får börja. Ja. 30 sekunder börjar nu. Vilken dag kommer före söndag? Fredag. Vad är huvudingrediensen i kycklinggryta? Paprika. Vad rimmar på hus? Mus. Det var- gör det ju. Säg en sport. Skohorn. Säg något som är olagligt. Det är olagligt att bita på naklarna. Vem vann Mello förra året? Det gjorde jag. Vad händer om man dubbelklickar på en bild på Instagram? Ja, då hamnar man på Pornhub. Hur lång en... Okej, där var det slut. 1, 2, 3, 4, 5, Nej, 6 rätt. 6 rätt. Jag kan göra 6 bättre. fel om man så vill. 6 fel blev det då alltså. Ja, Ja, vem vill köra näst? Jag kan. Okej, Jag Omar är kör näst. skitnervös nu. 30 sekunder börjar nu. Hur lång är Ulf Kristersson? 72 centimeter.
Vad heter Tommys syster i Pippi Långstrump? Bananskal. Vad står förkortningen LOL för? Mellanmjölk. Säg en tv-serie om matlagning. Young Royals. Säg något på engelska. Nej. Säg något på spanska. Absolut inte. Vad heter USAs president? Jan-Olof. Säg något man brukar ha i kaffe. Vatten. Säg en god Nej, smak. det är rätt. Ja. Ja. Och USAs president Jan-Olof, han skulle man vilja se faktiskt. Då ska vi se, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 rätt! Ja. Oh my god. Ja. Men nu ska ni få se på fan. Ja, du som brukar få typ 1 rätt. Ja, jag vet. Rogers time to shine. Ja, det är emot min natur att svara fel. 30 sekunder börjar nu. Vad brukar man äta på påsken? Bajs. Vad borde man göra innan man går och lägger sig? Kissa. Nej, fan det brukar... Ja, det brukar man. Ja, det brukar man. Pass. Låt som en traktor. Miau. Säg något man får göra innan man fyller 18. Gå på bordell. Fortsätt textraden Imse Vimse Spindel. Här kommer det en gosse. Vad kan man äta på McDonalds? Pizza. Vad är numret till 112? Ja, Jag vann. Gud vad dålig jag var. ja faktiskt. Ja, det var jag faktiskt. Jag tror att det blev 5 rätt för dig, Roger. Så, Omar Rudberg är bäst även på det här alltså. Ja. Stort grattis. Tack så mycket. Det här betyder att vi ska spela din nya låt. Ja. Vi ska höra min i alla fall. Ja. Vad kan du säga om nya låten? Det är en lite upptempo ballad. Jag har skrivit den tillsammans med 2 andra låtskrivare. Och en jättegrym upcoming artist som heter Claudia Nauser. Claudia Nauser. Står på TikTok. Ja, hon har gjort ganska mycket TikTok. Hon sjunger som en gudinna. Hon är med och sjunger på låten. Call Me By Your Name heter den. Ja. Som filmen. Ja, Som också är fantastisk för det. den är jättefantastisk. Ja, det här ska bli väldigt spännande. Här är Omar Rudberg och Claudia Nauser. Nauser. Call Me By Your Name. Call me by your name. Wow. Det är Yay. Omar Rudberg och Claudia Nauser. Yay. Call Me By Your Name heter nya låten. Fantastiskt. Otroligt bra. Tack så mycket. Vad fin den var. Tack. Innan vi släpper dig Omar så ska vi göra en spännande grej. Vi har ju vårat 2023-hjul här. Ja. Framtaget av forskare i Schweiz. Det här är uppkopplat. Robin. Ja, Mot, så man ska få liksom veta vad man... mot nätet är det uppkopplat. Ja, det är de där forskarna i Schweiz, de har gjort något. Ja, precis. Och det som kommer fram på det här hjulet, det kan vara allt möjligt här. Det kommer att hända dig under året. Ja, Okej. Är du redo? Ja. Ska jag snurra eller ska Laila snurra? men snurra du, Jag du snurrar står bara. ju där. Ska vi se. I år Men, kommer... Oj, nu ska vi se här. Jaha, den 3 september så kommer någon att öppna dörren när du sitter och bajsar. aj då. Men vet du, det har hänt mig så ofta den senaste tiden. Nej, men, Va? Det har hänt mig 2 gånger. Låser du inte dörren? Men alltså det är ju något konstigt med vissa dörrar alltså. du är en slarvpelle. Det har hänt mig 2 gånger på typ 3 månader. Jag skojar inte Du ens. skojar. Nej, alltså det är helt sjukt. Så tack. Ja, bra. Men då vet Jaha. jag. 3 september, skriv upp det Ja. nu, så att du inte bommar. Jag undrar mest, är det fans som kommer att öppna dörren? Och vad händer med dem Nej, i så det fall? har, Får man varit, chock? det har varit gamla gubbar båda gångerna. Jaha, okej, ja. Och så har de typ nästan fått en hjärtinfarkt när de har sett mig. Vad rör du dig i för miljöer, undrar jag. Ja, det undrar jag också. Men, okej. Och den obligatoriska relationsfrågan. Ja. På jakt eller singel eller? Nej, inte på jakt. Inte på jakt. Jag mår bra. Du mår bra. Det är alltså svaret. Ja. Jag tolkar det som att Omar fortfarande är singel. Nej men, Tolka det hur du vill. Ja, okej. Ja. Jag hjälper bara dina fans lite grann här. upptagen alltså. Får jag fråga, vad ska du göra idag? Hämta ut mitt nya pass ska jag göra. Så du kan fortsätta flyga första SAS. klass sen. Yes. Bokat hela året. Tack så jättemycket för att du kom förbi studion Tack, den här morgonen. Tack. Lycka till med allting. Tack. Hälsa USA om du ska dit igen. Ja, det kan jag göra. Ja, gör det. Du får en applåd igen av oss. Omar Rudberg. Tack så mycket.